Nej, jag bara skojar. Alltså jag försöker komma på något annat än det här som jag bara hej hej varenda gång, men herregud, alltså jag kommer inte på någonting. Men skitsamma, nu kör vi igång. Det där blev ju skitkonstigt, eller hur? Ja, jag får väl köra på det här normala som vanligt då. Hej hej! Idag tänkte jag då köra en haul, för ja, jag har shoppat igen som vanligt. Jag har shoppingproblem, okej. Ja, men i alla fall. Jag har shoppat lite från The Body Shop och Too Faced, så jag tänkte att vi börjar med det från The Body Shop. Och då kan vi börja med en grej som jag har velat köpa så himla länge, men nu är det, eller ja, sen den kom. Och nu har jag äntligen köpt den. Det är deras All-in-One BB Cream. Och som ni ser så köpte jag den i färgen 00 för att jag är skitblek på vintern och jag hoppas att den här kommer vara bra för mig då. För min andra som jag köpt från L'Oréal Paris i färgen Light är typ super, super mörk. Så ja, man känner sig ju inte lite blek då. Men ja. Sen har jag köpt den här och det är något som jag vill köpa jättelänge. Det är såna här kulor som jag har visat i andra videos. Men det här är istället Brush On Radiance, eller vad man säger. Jag har Brush On Sunlight och Brush On Bronze sedan innan. För den här har alltid, alltid, alltid varit slut. Men nu fick jag tag på den. Och det är typ en highlighter som kommer bli superfin. För som jag sa i en annan video så har jag typ ingen highlighter. Så jag kände att jag behövde det helt enkelt. För det här är ju en beautykanal. Och vad är en beautykanal utan highlighter? Ja, jag vet inte. Och sen handlade jag för en viss summa. Så då fick jag med det här på köpet. Och det är body butter i då kokosdoften. Och jag älskar body shops. Body butter, så det här var ju perfekt. Dock är det här en lite somrig doft tycker jag. Men det är bara att spara den till sommaren. Och på tal om sommaren, nu kommer vi till Too Faced sakerna. Och då har jag köpt det här bronzing powderet, eller vad man ska säga. Och det heter Endless Summer. Och det ska hålla i 16 timmar står det, så jag hoppas att den gör det. Och förpackningen är superfin. Ni ska få se. Hur fin är inte den här? Alltså den ser superlyxig ut och fin och alltså... Alltså det var nästan så att jag köpte den här typ bara för förpackningen. För egentligen har jag bronzer, men... Alltså jag kunde inte motstå den här. Och nej, men en annan anledning att jag köpte det här är för att det är ganska ljust som ni ser. Och som jag sa så är jag ju ganska ljus. Så ja, det här är perfekt med mig för att det ser inte som sagt så mörkt ut. Så... Ja. Sen har jag köpt en annan produkt här som jag har sett att jättemånga har. Så därför tänkte jag att jag måste ju testa det. Om den är så här bra så att det är så många som har den. Och det är La Cream någonting. Color Drenched Lip Cream. Alltså jag kan inte uttala saker. Ja, men det är typ som ett läppstift. Och jag har köpt den i färgen In The Buff för att jag har lite brist på nude-färger. Men när jag öppnade den här tyckte jag bara, shit vad mörk den var. Det kanske ser ut som att man har såna här foundation-läppar så här. Alltså jag gillar inte det. Och den här har lika fin förpackning, så här guldig och fin. Och ser ni färgen? Den är så här ganska mörk. Alltså den är typ beige, men den har ändå som lite, lite rosa i sig. Alltså jag måste prova den här nu, så jag kan se om färgen är fin. Jo, men den var väl fin hörni. Det blev ju inte så här pigmenterad som den ser ut här. Om den hade sett ut så här hade den nog inte varit fin, men ja.
Men ja, jag tyckte att den blev jättefin och så här naturlig och bra att ha till vardags och så. Superkrämig verkligen, jätteskön här på läpparna. Jag är ju en sån här som är väldigt torr om läpparna, så ja, det här är nog superbra för mig. Och det sista jag har köpt var en produkt som jag blev väldigt nyfiken på. Det är den här. Den heter 3-way lash lining tool. Och alltså, jag funderade jättelänge på om det här bara var ett redskap för eyeliner. Men det står eyeliner här, så jag bara, alltså, är det ett redskap eller en eyeliner? Jag fattar inte så bra beskrivningen. Men det är en eyeliner. Och på baksidan så är det bild på, alltså det är en eyeliner med typ så här tre grejer som går upp. Så man kan måla så här antingen duttar så här, så det blir lite mer fransmarkerat. Eller dra ett streck, eller ja, ni ser ju. Och så här ser själva pennan ut. Och den är ju så här som jag sa. Så man kan liksom... Ja, nu gjorde ju jag såklart utan att kolla, så då blev det ju inte så som jag hade tänkt. Åh, herregud. Ja, men ni ser här. Så man kan liksom göra så här prickar eller dra och sådär. Jag har inte riktigt fått in knycken med den här än, för att jag packade ju precis upp den. Men det ska bli väldigt kul att testa, jag har inte sett sån här innan. Så ja, men det var allting jag hade köpt den här gången. Så hoppas jag att ni tyckte att det var roligt med en haul. Jag vill försöka att inte bara göra massa så här hauls och hauls och hauls på rad. Men ni verkar tycka att det är väldigt kul med hauls, så därför spelar jag in om jag har köpt någonting. Men jag ska försöka att inte bara göra massa hauls på rad så här. Ja, ni, jag tror ni förstår vad jag menar. Men jag hoppas som sagt att ni får det så jättebra, så hörs vi i min nästa video. Hej då! Ah, jag knakar i armbågen. Ja, hej då!